Hej igen! Då var det dags för en ny liten genomgång till kursen Maskinbefäl klass 8. Och den här gången pratar vi om gasväxling. Vad är nu det? Jo, att byta avgaser och luft. Att få ut avgaserna och fylla upp cylindern med så mycket luft som möjligt. Det kallas för gasväxling. Och vi är ju en snabb titt i kursplanen här, så pratar vi nu om gasväxling och överladdning. Och det är det som den här filmen handlar om. Och du kommer ihåg att om du är intresserad av att titta i kursplanen, vad som ingår i kursen Maskinbefäl klass 8, så hittar du det i en föreskrift från Transportstyrelsen. Den heter TSFS, Transportstyrelsens föreskrift, TSFS 2011:116. Scrolla ner till bilaga 4 så hittar du kursplanen för Maskinbefäl klass 8. Läromedel till det här, allt jag säger, står i den här fantastiska boken. Och det står dessutom väldigt mycket mer i den här boken än vad jag går igenom i den här föreläsningen. Så rekommenderas varmt att använda till kursen och som komplement till den här genomgången. Då sätter vi igång. Vi börjar med att prata om fyllnadsgrad. Och vad är detta? Jo, fyllnadsgrad är helt enkelt hur mycket luft vi har i cylindern mot vad som skulle få plats. Och här är det önskvärt att vi har så mycket luft som det bara går, men ibland så hinner man inte med det. Till exempel om varvtalet stiger på motorn, då blir det kortare tid som man har på sig att få ut avgaser och in med luften. Sen pratar vi om sugmotor. Det är en motor som ska själv suga in. Genom att sänka trycket inne i cylindern så ska man då suga in luft. Och det är svårare än om man har hjälp av att trycka in luften med någon form av fläkt. Och det är det vi kallar för turbo. Och den finns i lite olika varianter som vi ska titta på slutet. Så fyllnadsgraden är viktig. Vi vill gärna ha så mycket luft som möjligt. Möjligtvis en nackdel med att fylla upp en massa luft, det är att vi sänker temperaturen in i förbränningsrummet. Och det är både för- och nackdelar med det. Men fördelarna överväger, så att vi strävar efter att ha så mycket luft det bara går. Vad är det som då bestämmer det här? Ja, fyllnadsgraden bestäms av flera olika parametrar och du hittar de här bakom mig då. Vi har ju till exempel hur länge ventilerna kan vara öppna, hur mycket de är öppna, vilka diameter vi har på arean, alltså som luften strömmar in i. Hur avgassystemet är utformat, hur lätt är det för motorn att trycka ut avgaserna, eller då det är kolvarna som trycker ut avgaserna då. Så det finns flera grejer som styr det här och det bestäms då utav den här konstruktören av just din motor. Och här har vi en bild från boken som jag rekommenderar då som kurslitteratur, och där ser vi att med en sugmotor så får vi en fyllnadsgrad på kanske 50%. Och det exemplet här bakom mig då, när vi har en hjälp med en kompressor eller turbo, så ser vi att vi fyller upp med 200%, alltså vi får in dubbelt så mycket luft än vad som egentligen får plats. Hur är det möjligt, tänker du? Jo, men vi får ju komprimera luften då, vi höjer trycket helt enkelt, så får vi plats med mer luft då. Och det här är också då beroende på varvtalet på de här. Får vi ner varvtalet så kan vi även med en sugmotor fylla upp cylindern ganska ordentligt. Till och med till 100%, som du ser på den mittersta bilden här då. För att skifta det här då på en fyrtaktsmotor, skifta avgaser och luft, så har vi ventiler och de drivs av en kamaxel. Så det är kamaxeln som öppnar ventilerna och det är fjädrar som stänger ventilerna. Några grejer i den här bilden känner du igen, eller hur? Vi har ju position 7, 8 och 9. Det har vi redan pratat om i en tidigare genomgång. 7:an är ju kolven med dess kolvringar. 8:an var ju vevstake och 9 är vevaxel. Position nummer 1 här på den här bilden, det är kamaxeln. Nummer 2 kallas för lyftare och nummer 3 är stötstänger. Sen har vi position nummer 4, det är vipparmar som sitter på en vipparmsaxel, kallas det.
5 är fjädrar och då kallas det för ventilfjädrar. Det är de som stänger ventilerna och jag säger dem för att det är faktiskt 2 ventiler. Man ser det är 2 fjädrar ska jag säga. Det som stänger en ventil. Vi ser bara den yttersta fjädern här. 6 är själva ventilen och den kommer vi titta mer på alldeles strax. Ventilen består av en spindel och en tallrik och den går i en ventilstyrning så att den inte ligger och fladdrar fritt där i motorn. Så de delarna har vi. På nya moderna motorer så saknas oftast lyftare nummer 2, stötstången nummer 3 och man har flyttat upp kamaxeln i en position ovanpå ventilerna. Vi kommer titta på det alldeles strax. Ventiltider då. I första genomgången vi hade här så pratade vi om att i inloppstakten så är luftventilen öppen och under utloppstakten när vi trycker ut avgaser så är avgasventilen öppen. Men det visar sig faktiskt att det stämmer inte riktigt. Ventiltiderna följer inte takterna då. Om vi har en äldre motor då har vi statiska tider där ventilerna öppnar alltid på samma ställe och stänger vid samma tillfälle. På nya moderna motorer så har vi möjlighet att ändra ventiltiderna så beroende på vilket varvtal vi har på motorn och vilken belastning så kan vi då öppna eller stänga senare eller tidigare. Det du ser här bredvid mig det är ett ventilstyrningsdiagram kallar man det. Och den yttre cirkeln som inte har någon färg den ska då visa när inloppsventilen öppnar respektive stänger. Medan den inre cirkeln som är röd på bilden det är avgasventilen när den öppnar och stänger. Du ser också att vi har nedre dödläget är markerat och övre dödläget är markerat längst upp. Om vi börjar med den yttersta cirkeln då som alltså är inloppsventilen så ser vi att den öppnar redan en stund innan kolven når över dödläget. Och då är vi i vilken takt? Fundera ett tag. Just det. Alltså den ska ju vara öppen under hela inloppstakten. Följaktligen så öppnar den redan en bit in i avgastakten. Så innan kolven har nått nedre dödpunkt så öppnar ventilen. Och sen är den öppen under hela inloppstakten när kolven rör sig ner i cylindern då, och suger in luft. Och sen stänger den en bra bit in som du ser i kompressionstakten. Och det här var en herre som heter Ralph Miller som kom på hur man kan göra. Och du kan läsa mer om Miller-cykeln i läroboken om detta. Om jag minns rätt så är det någon gång på 1950-talet som man kom på att det här förbättrar ju prestandan på motorerna om man kan göra på det här sättet och inte hålla ventiltiderna kopplat till takterna. Om vi tittar på den inre cirkeln då, det är inte en fullständig cirkel men den som är rödmarkerad så är det avgasventilen och den öppnar redan i arbetstakten då och det är det. Här öppnar den i arbetstakten och sen så är den öppen under hela utloppstakten då, eller avgastakten, vad du nu vill kalla det. Och så stänger den en bit in i inloppstakten. Så här uppe har vi ett överlapp kallas det. Oj vad långt bort det var. Där så har vi ett överlapp. Båda ventilerna står öppna samtidigt. Och det blir väldigt effektivt då när vi vill spola rent i cylindern. Så att med luft som kommer in så kan vi, med första luften som kommer in så kan vi använda den för att liksom vädra ur och få bort avgaserna. Och då får vi väldigt bra fyllnadsgrad på den. Och så har man gjort väldigt länge på dieselmotorer. Man har inte kunnat göra det lika länge på bensinmotorer för att om du har en gammal bensinmotor med förgasare som det heter, då är det ju inte bara luft som kommer in där utan då kommer det in luft och bensin blandat. Och har du en tvåtaktare så kanske du till och med har tvåtaktsolja som kommer in där. Och då vill man inte ha, eller då man kan inte ha någon överlappning för då släpper vi ut massa bränsle och kanske tvåtaktsolja i naturen och det vill vi inte. Så därför har man gått ifrån då, den tekniken och idag så har man direktinsprutning även på bensinmotorer och kan då använda det här finurliga med överlappning. Så, ventilstyrningsdiagram kallas detta. Och
Vi har sen, för att gå vidare, lite olika varianter då. Det jag gick igenom här tidigare, det var det som vi ser längst bort. OHV, Overhead Valve står det för. Så att vi har kamaxeln ner i motorn och sen har vi de här stötstängerna som med hjälp av vipparmar på en vipparmsaxel då påverkar ventilen. Det där har visat sig att tar rätt mycket tid att eller tid tar det inte. Det är en viss tid, alltså det blir en förskjutning. När kamaxeln börjar öppna ventilen så är det massa material som ska flytta på sig och det blir en tidsfördröjning som gör att vi inte får så exakt öppning utav ventilerna som vi vill ha då. Och därför så har man flyttat upp kamaxeln och lagt den uppe i topplocket ovanpå ventilerna. Och då kan man ha en kamaxel som styr både avgasventilerna och inloppsventilerna. Och då har vi det som kallas för mitten, Single Overhead Camshaft. Och det som är närmast med mig här då, DOHC, kanske du har sett i motorbeskrivningen någon gång. Det står för Double Overhead Camshaft. Då har vi alltså dubbla kamaxlar. Så en kamaxel styr avgasventilerna och en styr avgasventilerna. Inloppsventilerna såklart. Så en kamaxel för inloppsventiler, en kamaxel för avgasventiler. På raka motorer. Har du en V-motor, ja, då får man ju dubbla. Så att man får en kamaxel på båda sidorna så att säga. För respektive ventil då. Det finns en ganska utmärkt film på YouTube som jag har hittat. Jag har ingen aning vem som spelat in den. Du ser länken här bakom mig. Jag kommer länka den också i beskrivningen sen under filmen här på YouTube. Så kan du kolla vidare på den. Den har en väldigt bra genomgång med för- och nackdelar på de olika systemen då. Vi ska se om det inte kommer en liten det gjorde det inte, nej. Okej. Ja, men där har vi den. Den filmen rekommenderas. Klicka gärna på den länken och titta på den för en liten djupare genomgång på de här tre systemen. Så. Det finns också möjlighet att ändra ventiltiderna. Att inte ha de här statiska fasta lägena när man ska öppna och stänga ventilen. Utan att beroende på varvtal och belastning på motorn så ändrar jag ventiltiderna när de ska öppna och stänga. Och på så sätt så kan jag få mer effekt och spara mer bränsle. Och få en renare motor. Så det är bara fördelar med detta. Dock blir det ju en lite mer komplicerad teknik och kanske lite dyrare. Det man gör då, det är att man ändrar kamaxeln med hjälp av en kedjespännare helt enkelt. Som på de här bilderna visar då. Så då kan man ändra tiderna. Det man också kan göra, fast jag har ingen bild på det, det är att man kan ändra hur mycket man ska öppna ventilen. Det går också att styra på en modern motor idag. Det här är ju ganska avancerat. Vill du lära dig mer om detta så titta i boken och läs på detta. Sidanvisningar finns i onlinekursen. Så det här vi ser bakom mig, det är alltså ställbara ventiltider, används mycket idag. Och då är det framförallt när man har dubbla överliggande kamaxlar som det systemet används. Tillbaks till ventilerna då. Vi nämnde redan lite grann om att värme gör kolvarna lite större och det expanderar när det blir varmt, materialet. Och så gäller för ventilerna också. Det blir väldigt varmt i förbränningsrummet. Den nedre delen av ventilen påverkas av den här höga temperaturen och det gör att hela ventilen blir lite längre när motorn blir varm. Och därför så måste vi ha ett ventilspel. Spel i detta sammanhang är ett utrymme helt enkelt. Så ett litet mellanrum som gör att vi kan tillåta att ventilen blir lite längre utan att den står öppen. För det skulle vara förödande om ventilen skulle stå lite grann öppen. Den blir lite längre och sen är det någonting som tar emot och gör då att ventilen inte kan stänga ordentligt. Då får vi ju ingen kompression, vi får sämre effekt och till slut så kommer ventilerna bli så hiskligt varma så de bränns sönder och funkar inte. Så därför så har vi ett ventilspel och det här kan man mäta med ett bladmått. Jag är inte uppdaterad på vilka mått som gäller idag, men för
äldre Scania-motorer så var det ungefär 0,3 millimeter på inloppsventilen och kanske 0,7 millimeter på avgasventilen då, som blir lite varmare. Så stort mellanrum pratar vi om här. Och det mäter man med ett bladmått. Ett bladmått är ett antal blad i olika tjocklekar. Där allt från kanske 0,05 mm upp till 1 mm. Det här kan du läsa mer om i din instruktionsbok om du ska göra det här. Det här är ingenting man gör på 50 eller 100 eller 200 timmar service. Det kanske man gör på 1000 timmar eller något sånt där, på sin motor. Och det kan man göra oavsett om man då har det gamla overhead valve, OHV. Alltså att kamaxeln ligger nere i motorn och kraften överförs med stötstänger, vipparmar. Eller om kamaxeln ligger ovanpå ventilen, alltså den är överliggande. Så oavsett vilket så behöver man ett ventilspel. Vi ska kolla lite på själva ventilerna då också. Och bredvid mig här nu så har vi ju en ventil i lite mer inzoomat läge. Och längst ner här så har vi själva ventiltallriken då. Det är den som tätar in i förbränningsrummet in mot topplocket. Och sen har vi den här spindeln. Och spindeln rör sig i en ventilstyrning som du kan se här. Så att den ligger inte och fladdrar som jag sa tidigare, utan den ligger fast. Och så har vi också en tätning längre upp här som gör att oljan håller sig utanför. Oljan tillåts inte rinna ner längs spindeln och varje gång som ventilen öppnas så skulle det kunna läcka in lite olja. Så det får inte hända, då får vi blåa avgaser. Så därför så har vi en ventil eller en tätning där uppe på ventilen. Så att olja inte kommer ner i förbränningsrummet. Och sen ser du bättre här att det är 2 fjädrar, en yttre och en inre då. Och det är fjädrarnas uppgift att stänga ventilen när kraften från kamaxeln har försvunnit. En del ventiler, på riktigt stora ventiler, de kan vara fyllda med natrium. Den här är nog inte fylld med natrium. Men stora ventiler kan vara fyllda med natrium. Och det är för att leda bort värme bättre. Att inte få överhettade ventiler. För att det här ska hålla tätt så är det viktigt här att vi har rätt vinklar och anläggningsytan är intakt utan några skador. Du kommer få se på nästa bild hur det kan se ut när det har blivit ett haveri i en motor. Så att det ska vara vissa vinklar så att det blir tätt, och när det är tätt så smiter inte kompressionen ut och ventilen har en möjlighet att leda bort värme till topplocket. Det här kan man slipa in, man kan läsa i sin verkstadsmanual hur man gör. Det går att renovera det här och slipa ventilerna så att man får rätt vinklar. Det brukar också idag vara utbytesbara ventilsäten heter det. Och det är den här slitage, nu ska vi se så jag pekar rätt. Där har vi den. Precis där ventiltallriken ligger an mot topplocket. Där har man som en utbytesbar, vad heter det? Det är möjligt att byta ut den delen om den blir sliten. Jag tror vi tar den här bilden. Det är från en gammal Scania-motor där det har ett större haveri då. Här ser vi att det är rostigt och det är sotigt och det är trasigt. Så här ska det absolut inte se ut. Och det här utbytesbara med ventilsätet som man kan byta ut, så säger vi. Det ser vi här. Så att om du tittar här noga så ser du att där någonstans är det. Så ser du noga att det är en ring som är liksom nedtryckt där i topplocket. Och den går alltså att byta ut då. Så slipper man byta hela topplocket om det skulle bli trasigt då. Så här ska det inte se ut. Det ska vara rent och fint, ingen rost, ingen sot, och det ska inte vara några stora hack och märken här i den där tätytan där. Då blir det inget bra. Så det var lite om ventilerna det. Själva drivningen då av kamaxeln, hur sker det? Ja, jag tror att de flesta människorna har hört talas om kamaxelremmen. Att den ska man vara noga med att byta, annars kan det bli problem. Kamaxelrem är ju ett utav flera sätt att driva en kamaxel.
Ett sätt är att använda en kedja som vi ser längre bort där. Används av en del tillverkare av utombordsmotorer och andra. Jag tror att Mercedes använder det mycket i sina bilar utan att vara någon expert på just Mercedes. Och sen har vi drev som är närmast mig här. Används nästan uteslutande på större dieselmotorer. Det är ju den kraftigaste transmissionen, alltså kan överföra kraften över lång tid då. Båda de här två ger ifrån sig lite ljud. Men då får man sätta på ljuddämpande transmissionskåpor utanför så att man får bort ljudet då. Så det är extremt viktigt att det här synkar så att det liksom, ni ser att det sitter markeringar här som gör att allting är synkat med vevaxel och kamaxel. Kamaxelrem då, jättevanligt och lite tystare, men remmen behöver bytas ibland. Och så har man också för att spänna remmen så att man inte får den för lös, så har man någon form av anordning. Det kan vara vissa motortillverkare använder till exempel vattenpumpen för interna kylsystemet för att spänna remmen. Och då byter man vattenpumpen samtidigt som man byter remmen. Men så ser en kamaxelrem ut. Och viktigt att den byts i tid så att den inte går. För att vad är det som händer då om den skulle gå sönder? Och det gäller ju de andra transmissionerna också. Ja, då kommer ju en eller flera ventiler stå i ett öppet läge. Och så kommer kolven underifrån och då blir det krock. Det finns inte utrymme för att ha ventilen i topp. Eller ha ventilen öppen samtidigt som kolven är i topp. Det funkar inte. Utan då blir det krock och trasigt och stora haverier. Så, då har vi pratat lite grann om, eller det vi har pratat om nu egentligen, det är fyrtaktsmotorer. Hur ser det ut på tvåtaktsmotorer då? Ja, där kan det skilja sig lite grann om. Här ser vi en bild på en lite större tvåtaktsmotor. Om jag minns rätt så är det här från en instruktionsbok från en Detroit Diesel i en större prinsessbåt, har jag för mig. Och då ser vi här att vi har cylindern. Här, vid cylinderfodret ser du tydligt där borta. Och då ser du att det är öppningar mitt på cylinderfodret. Det kallas för portar. Och det är där som luften kommer in. Vi har de här kompressorn här, eller den här form av turbon där som trycker in luft genom de där hålen, portarna i cylinderfodret. Så den har inga ventiler för luft, utan det är vad kolven står som styr ifall det kan komma in luft eller inte då. Så att när kolven är i ett sånt läge så att det är luften kan komma in i cylindern, ja då kommer det in luft. Men sen kommer kolven uppåt så täpper det till de där portarna och då kommer det inte in någon luft. Men de här motorerna då, de har i alla fall en ventil, det kan du se längre upp här. Så ser du att det är en ventil som drivs av en kamaxel, precis som på fyrtaktsmotor då. Så det är en variant som är möjlig på tvåtaktsmotorer, och så ser det ut på de här gigantiska tvåtaktsfartygsdieslarna då. Även om just det här var från en bild från en ganska normal stor dieselmotor. Hur funkar det då på ännu mindre motorer, typ som utombordare, gamla förgasarmotorer, utombordare, moppar och såna här, vad heter det, röjsågar och motorsågar och så vidare. Jo, då ser det ut så här. Då har vi varken ventiler på luft- eller avgassidan, utan det är portar, alltså hål i cylinderfodret som gör att man skiftar gaser. Och det är kolven som öppnar och stänger de här. Så längst bort där så ser vi då att nu pratar jag faktiskt om fel bild här. Det här är egentligen precis det vi pratar om med den här ventilen, ja, fast det är lite färggladare bilder. Och det här är från en simulator på Kalmar sjöfartshögskola för en stor dieselmotor. Där man ser också att den har avgasventiler längst upp där. Det jag vill visa med den här bilden, det är egentligen övervakningen. Titta på alla de här siffrorna som ni ser. Det är uppgifter om tryck och flöden och temperaturer på flera olika ställen här. Du får hur mycket turbon, varvtal på turbon och avgastemperaturer och såna här saker. Så det är fantastisk övervakning på de här stora motorerna.
vi släpper det. Hur ser det då ut på utombordare? Nu är det dags. Ja, då ser det ut så här. Om vi tar bilden längst bort. Kolven är på väg upp och det sker en kompression här. I slutet på den så kommer en gnista från tändstiftet och vi får en förbränning. Under tiden som kolven komprimerar den här luft-bränsleblandningen så kommer det, som du ser, så kommer det in under här så får vi in ny bränsle och luft och kanske tvåtaktsolja som går ner i vevhuset och smörjer alla rörliga delar. Och sen i den här kanalen som vi har där så när det varit nere och smörjt nere i vevhuset så går den här bränsle-luft-oljeblandningen upp. Och när kolven är i ett sånt läge så att den tillåter bränsle och luft och tvåtaktsoljeblandningen att komma in i förbränningsrummet som den här bilden visar, ja då gör den det. Men då är också kolven, då har det skett ett arbete här och kolven är på väg ner. Och då samtidigt som förbränningsrummet här fylls på med nytt bränsle, luft och tvåtaktsolja så håller motorn också på att skicka ut avgaser. Så att en del, man pratar om ungefär 30% av den här bränslet går rakt ut i avgasröret. Det är aldrig med i kompressionen och arbetet utan det går rakt ut i havet. Det som blir kvar, ja det komprimeras ju som på första bilden. Och sen kommer tändstiftet sätta fart på den här förbränningen då. Och så pressar man ner kolven som mittenbilden visar. Så det här är inte bra, tänker du. Skicka ut bensin rakt ut i den marina miljön. Nej, det ska man absolut inte göra. Då, vad finns det för alternativ då? Ja, det första alternativet det är att köra på alkylatbensin istället. Då är det mindre skadliga partiklar. Vi kommer till det i nästa föreläsning sen om bränsle, varför man ska ha alkylatbensin. Det blir rent i motorn, det blir mindre skadliga ämnen i den marina miljön, alltså i vattnet, och det blir inga skadliga avgaser i form av cancerframkallande aromatiska kolväten för dig som sitter och kör båten och kanske andas avgaserna. Så det är bara bra och bara fördelar med alkylatbensinen. Förutom möjligtvis priset, det är lite dyrare. Annars är det ju att köpa en fyrtaktsmotor. Kör du den på alkylatbensin så blir det ännu bättre, men att köra en tvåtaktare på alkylatbensin är faktiskt renare för miljön än att köra en motsvarande fyrtaktsmotor på vanlig bensin. Men bäst blir det om du kör fyrtaktsmotorn på alkylatbensinen. Mer om detta i nästa föreläsning. Så sker gasväxlingen på tvåtaktsmotorer som inte har några ventiler för avgaserna då. Väldigt enkelt system. Inga rörliga delar behövs. Få ner vikten rätt mycket. Dock så blir det problem när den här ska gå i ett väldigt högt varvtal, så att hinna med att få in luft, bränsle, tvåtaktsolja och få ut de gamla avgaserna. Så att man brukar säga att de här till slut så dör de av sig självt för att de kan inte övervarva. Men i båtracing så har jag kört sådana här motorer ut 7500 varv och det är ett högt varv och det har funkat jättebra. Vi avslutar med överladdning och när man pratar överladdning så blir det automatiskt att man kommer in på laddluftkylning. När det gäller Volvo och Scania, våra stora tillverkare av dieselmotorer i Sverige, så har man sedan slutet på 60-talet, jag tror det var 67, så sedan dess har alla motorer, förutom de allra minsta Volvo-motorerna, de är kanske en cylinder bara, så har de varit försedda med laddluftkylning och turbo. Och när det gäller just laddluftkylning, så du ser alla förutsättningarna här, eller förutsättningarna varför man använder det, fördelarna heter det. Vi får bättre motoreffekt, bättre verkningsgrad, vi får lägre bränsleförbrukning, alltså bara bra grejer. Så att det är standard idag på en dieselmotor. Det är inte säkert att det är standard på en bensinmotor. Det är snarare att inte standard på bensinmotorer. Men för alla dieselmotorer utom de absolut minsta, då pratar jag, vad är en liten motor tänker du då? Ja, men alltså en liten dieselmotor för att driva en segelbåt, kanske bara ha en cylinder. Där hittar vi inte laddluftkylare. Men annars så är det alltid standard med laddluftkylare.
Och systemet då, längst bort där, det är så långt bort så jag orkar inte gå så långt, men där har du cylindern och där förbränningsrummet, där bildas avgaser. Där samlas ju upp sen från alla cylindrarna. Och sen på vägen ut i avgasröret så driver det själva turbon som är här då. Och turbon, den har en turbinsida och en kompressorsida. Så det är avgaserna driver själva turbinsidan här. Och på samma axel då så sitter själva kompressorn här. Oj, nu gick jag lite för långt. Där. Så där suger man då in luft från maskinrummet via ett luftfilter. Och då blir det varmt. Man höjer trycket lite grann. Och det finns både lågtrycksturbo och högtrycksturbo. Pratar vi lågtrycksturbo så kanske vi höjer trycket till någonstans mellan 0,8 och 1,2 bar. Medan en högtrycksturbo kanske vi höjer trycket upp till mot 6 bar. Har du en Volvo Penta D6 till exempel så kan du titta i motorinstrumenten där när du kör, så ser du hur mycket det laddar. Men jag skulle gissa att det är upp mot 6 bar som mest. Då leder man den här varma luften nu som har ett visst tryck vidare, och innan den kommer in i cylindrarna så kyler man den i en laddurkylare. Och hur kyler man luften då? Ja, på sjön i marina dieslar så är det ju naturligt att vi kyler det med sjövatten. Eller motorns interna kylvatten som i sin tur är kylt utav sjövatten. Är det ett fordon? Ja, då kan det ju vara luft, alltså fartvinden, eller att det är motorns interna kylsystem som kyler detta för att få ner temperaturen lite grann. Så här ser själva turbon ut, en avgasdriven turbo. Och då ser vi här, det första svarta hjulet här, det är själva kompressorsidan då, där man tar in luft från maskinrummet via ett luftfilter. Och sen har vi det bortersta här, det är alltså turbinsidan, det som avgaserna, den sidan som avgaserna driver. Och här bakom mig så har du lite uppgifter. Det ska snurra ganska fort i de här. Kan snurra väldigt fort faktiskt, behöver inte göra det. Därför så renar man oljan, motoroljan, en extra gång innan det ska till turbon. Det är ganska vanligt. Wastegate, det är för att om det blir för mycket avgaser så släpper man förbi det så att det inte turbon laddar på alldeles för mycket. Så wastegate är som en dumpventil som man öppnar för att bypassa avgaserna när det inte behöver driva turbon. När turbon inte behöver drivas mer än. Det blir smutsigt här. Det finns ju föroreningar i maskinrummet som gör beläggningar på själva kompressorhjulet. Och det är avgaser, det har du full koll på att det är ju smutsigt, det vet vi alla. Så på turbinen där så blir det också beläggningar. Och alla de här beläggningarna gör att turbon snurrar långsammare och har svårare att bygga upp ett högt tryck. Så det är en bra vintersyssla att plocka ur turbon ur din båt och gör ren den, lämna in den på service. Rengöring helt enkelt. Turbinsidan så krävs det någon form av blästring för att få bort smutset, och på kompressorsidan så räcker det med en högtryckstvätt. Sen finns det ju en variant på den här också, det man kallar för kompressor. Lite förvillande här för vi har ju en kompressor i avgasturbon. Men man kan, istället för att man har avgaser, så den här delen tar man bort och sen så låter man kanske en rem, alltså man låter motorn driva själva kompressorn. Varför är det bra då? Jo, men alltså för att den här ska börja ge effekt, då måste vi ha en hel del avgaser. Så att den här börjar jobba ganska sent i motorns övre varvtalsregister. Och vill man ha bra knuff i motorn redan från låga varvtal, ja, men då kan man välja en variant på det här då, där kompressorn drivs från vevaxeln. Och på så sätt så kan man få bra acceleration och knuff i motorn redan på låga varvtal. Och det används ju av en del utombordare till exempel, en del bilar. Och vi hittar det på den här typen av farkoster också. Vattenskotrar hittar vi den här kompressorn då. Där det är en annan typ av drivning än avgaser som gör det. Men samtidigt så stjäl den ju då lite effekt. Avgaserna är ju gratis, de ska ju ändå bort och ut från maskinrummet. Så att på vägen ut så kan de ju driva en turbin.
utan att det kostar något. Men ska du ha en rem från vevaxeln som driver din kompressor, ja, det tar ju lite energi då från motorn och du får betala kanske lite extra bränsle för det. Större maskiner, större fartyg, då kan det se ut så här. Jag bara visar det som lite jämförelse hur det ser ut på stora maskiner. Det vi ser bakom mig är den här filten, det är en svart yta där. Det är själva luftfiltret. Så klipper man till en ny och lägger på när det är dags. Den här ser ganska smutsig ut. Det borde vara dags snart att byta den, tycker man. Här nere har vi kommer en liten pil där som visar vad jag pratar om. I den där lilla behållaren så fyller man på destillerat vatten. Och så trycker man på den här knappen. Nu ska vi se så jag hamnar rätt här. Där någonstans så är det en knapp. Så när turbon jobbar och går på högsta varvtal, då trycker man på den här knappen. Och då skickar man in det här destillerade vattnet in på kompressorsidan. Och då gör man rent på kompressorn och så får du upp varvtalet. Och jag visade tidigare en bild från en maskin. Det var faktiskt en simulator på Sjöbefälsskolan i Kalmar. Men så ser det ut på riktiga båtar. Och där kan du ju se när varvtalet minskar på turbon. När det är dags att göra den här åtgärden. Och så fort du har tvättat kompressorn så ser du igen hur varvtalet stiger igen på turbon. Och trycket framförallt. Laddtrycket som det heter. Så, sådana där finurligheter har vi inte på våra småbåtar, utan då blir det att skruva bort turbon och antingen så tvättar du den själv eller så lämnar du in den till någon som håller på med den typen av service. Då får du bättre knuff igen och åker snabbare nästa säsong. Det var vad jag hade att berätta om gasväxling och överladdning. Läs gärna mer om detta i boken. Det finns massor av bra information där. Och sen har du övningsfrågorna som ska göras också. Det var bra. Det var allt. Det var bra, ja. Det var det. Men det var allt. Tack för att du har lyssnat. Vi ses snart igen för ny genomgång.